använder en liten bandgående caterpillar. Den här minsta sorten. Det finns en som är lite större också. De lägger en topp på 3 decimeter, 2 decimeter med 0,35. Och sen lägger de 5 centimeter ungefär utav 0,18. Lägger duk i botten. De har lagt lite ris där det var lite sankt. Och sen duk. Håller väldigt bra. Det var knappt att det svajade för den här tunga maskinen ändå. Här är det riktigt sankt och här har de lagt en risbädd under. De tror att de lägger ungefär 200 meter om dagen.